Då har vi Per, han har tagit en jättefin öring här in till kanten. Vi kör lite lite kikfiske här och det funkar ganska bra, får man säga. Förhoppningsvis så ser ni även fisken där nere nu. Väldigt fin öring. Är det en som är intresserad också? Har vi en kompis som följer med där också? Han vill också vara med. Ja, fin öring Per.